Isbjörnen och resan. Författare Vidar. Det var en gång en isbjörn som heter Filip. Han letar hela tiden efter fisk. Och han älskar fisk. Filip bodde i norra halvklotet. Han är helt vit. En gång ville Filip leta fisk, men han hittade ingen. Han simmade iväg till oceanen för han trodde att där kunde han hitta fisk. Där upptäckte han att det var för varmt. Så då simmade han iväg. Filip simmade jättelångt. Till slut var han framme vid Egypten. Och där fanns jättemycket fisk. Filip blev jätteglad. Så nu fick han inte svälta igen.